På det gamla tågspåret i Skanstull i Stockholm odlas det som aldrig förr. Föreningen Trädgården på spåret är inne på sin tredje säsong. Bakom kolonilotter med kötider på 15-20 år döljs det gamla tågspåret. Där alla som vill och går med i föreningen får vara med och odla. Marken tillhör Stockholms stad och ska i framtiden exploateras. Men än finns inget datum för den eventuella bebyggelsen. Stadsodling har slagit igenom de senaste åren och blivit en populär företeelse bland stadens befolkning. Förutom på tågspåret här odlas det på terrasser, tak till tunnelbanestationer, i säckar, pallkragar och på innergårdar. Stadsodlingsguren Kristina Schaffer menar också att odlandet bidrar till fler mötesplatser och lugnare områden med mindre vandalism, kriminalitet och otrygghet. Hon räknar upp många anledningar till att intresset för att odla har ökat i städerna. Bland annat större medvetenhet om klimatförändringar, skepticism mot matindustrin samt att det är kreativt och kul att se något växa. Även i Henriksdal finns en exploateringstomt som ska användas för odling tills det är dags att bygga. Stadsdelsförvaltningen har nyligen ställt dit 120 lådor som inom kort kommer att vara odlingsbara för de som går med i föreningen. Men även om stadsodling är ett hyfsat nytt fenomen i Stockholmsområdet finns det de som har odlat länge. George Samuel och hans grannar har via Hyresgästföreningen odlat för sitt bostadsområde i Södertälje i ungefär 20 år. De är 24 familjer som hjälps åt. För mig det är lite, jag vet inte, lite som en hobby alltså. Här odlar de alla möjliga grönsaker och blommor, som lök, vitlök, bönor och rucola. Squashen odlas till en början under plastbyttor, eftersom det fortfarande kan vara kallt på nätterna.